Och så fortsätter alltså miniserien Den sista utposten imorgon 21:30. Om en kvart ska vi ge ett sammandrag av årets svenska mästerskap i rockmusik. Men först till de franska alperna och någonting mycket halsbrytande. Qu'est-ce qu'ils font là, ces kayaks là? Oui, ça va, on peut pas inventer. Hein. Oh, mais ils vont pas bien, les gars. On peut le prendre, le surface, là? Snökajak, det är en häftig upplevelse. I förra veckan var Guy nära att slå ihjäl sig. När man far mellan klipporna i 60 kilometers fart har man inte en chans att bromsa. Det var rena turen att han hamnade i snö efter ett fall på 400 meter. I Alperna finns det inga öppna vatten på vintern, bara snö och is. Alla vi i kajakklubben är bergsbestigare, så det är klart att vi vill försöka åka på snön. Den här helgen skulle det bli vackert väder, hade meteorologerna lovat. När man väl kommit upp på 3000 meters höjd är man totalt slut. Man har pulsat i 3 timmar i lössnö för att sen få åka ut för i 20 minuter. Men det är det värt. Att åka snökajak kräver lika stor teknisk skicklighet som den svåraste forsfärd. Det stöter och det går undan. Och det är farligt. Här finns det inget vatten som tar emot. Här är det ryggslutet som får ta hela stöten. Mina kamrater i laget är Claude Le Breton som kom 2:a i franska mästerskapen och Guy som klarar alla svårigheter. Stenar som sticker upp under snön ser man inte. När man hör dem är det för sent. Det ska vara häftiga upplevelser, tycker vi i vår klubb. Den här helgen har vi bestämt oss för att prova på allting. Dominique älskar stup. Han gillar att kasta sig ut i tomma intet. Få luft under vingarna, säger han. Och idag ska han begå en världspremiär. Non mais faites-moi par où t'es passé parce que là c'est raide hein. Un mur c'est que de la poudreuse. Pur hein. Bon bah allez les tontons on y va là hein, maintenant. On souffle un peu hein. Allez gros. Allez hop. C'est parti.
bästa föret när man åker snökajak är lössnö. På packad snö eller skare är det väldigt svårt att styra kajaken. Och när man vurpar, ja, då gör det ont. Det går mycket fortare än i vatten. Man måste försöka ha farten under kontroll, snabbt se vart man ska åka och hålla balansen. Attention, Bernard, il y a de la... J'ai pris de ces gamelles, moi, j'ai cassé la pagaie. Oh, non, c'est juste des emmanchés. Vi använder polo- och surfingkajaker i glasfiberarmerad plast som är stöttålig och köldhärdig. Ouais, mais faites s'arrêter là. Oh si, on se l'a passé, on passe à gauche du rocher là, et puis on tire sur la combe là, c'est bon. Ouais, mais on nous laisse... Man kan inte låta bli att vara rädd innan man kastar sig utför. Men då gäller det att inte fråga sig, ska jag klara mig? Kommer det här att gå bra? Det är bara att koncentrera sig. Man måste känna sig redo, vara beredd på att övervinna hindren. Och när man är det, då kastar man sig ut. Då gäller det att ha självförtroende. Det enda som kan hejda är en snövall. Fred och Patrick är specialister på deltavingar. De har hållit på hela kvällen för att få fast kajakerna. T'inquiète pas, la glisse, on va la trouver plus bas. Donc on nous cacher, tu crois que ça va glisser? Ça ira mieux après. När man åker på snö är det sluttningen som får ersätta forsarna. Om det inte sluttar får man ingen fart. I det här området finns det sprickor dolda under snön och det är farligt att gå till fots. Men med kajak kan man ta sig fram. Den är bred och lång nog. Nu ska det bli världspremiär. Det gäller att ta det varligt. Språnget ut i luften går inte att repetera. Man måste ha förutsett allt. Vi andra håller oss helst på marken.
Vi gillar häftiga känslor, både skräcken och njutningen när man övervinner den. Vi gillar farten och glidet. Allez, fais la trace. C'est pas de gomme, hein. Det första spåret i snön. Man är som en upptäcktsresande som erövrat den orörda snön. Man sätter sitt eget spår i den. Detta är äventyret. Voilà, on arrête. T'as filmé, j'espère, hein.